Bakom de 4 mest spelade så finns det ju väldigt intressanta hästar. Om vi tar de svenska först, Hail Mary 11 gånger, Joviality lite mer. Jag tänker väl att vi ska ta Daniel Redén på orden och att Hail Mary kommer vara väldigt bra. Samma sak med Joviality och båda de är ju gjutna på min high five-kupong i alla fall. Men det är något det snackas om här nere. När man springer runt på stallbacken då är det Hussard du Landré 15 gånger just nu. Jag tror att det kommer bli det stora skriket här nere från Vincennes och Paris imorgon på söndag.